Nu är vi på väg till lunch på The Retreat, heter de har byggt här ute. Det är helt fantastiskt. Det är solpaneler hela taket. Så man kan driva hela ön med de här solpanelerna. Hello. Och här har vi resort manager Bauhao Dean. The boss himself comes. Looking very suave. This afternoon everything is wonderful, thank you. Great. Yeah. Room is okay? Oh. What's not to love, right? What's been what? Do you wish to change to Hurwell? No. But we like them both in different ways, yes, of course. But this is just so, sort of beyond everything. Great. Yes. Coming for lunch? Yes. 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 Enjoy. You just finished the lunch with someone. Okay, yes. Thank you. See you later. Så att ja. Nu kommer vi igen till den här verandakartan som vi har filmat förut. Ska se om glappet är stängt. Ja. Grinchen. Ja, det är så himla läckert. Här har de har gjort så att istället, eftersom ön är så vansinnigt liten, så har de, är det nya skyltar, de här gym och bar, Björn? Ser du? Det är likadana skyltar som är utanför rummen. Ja, jag missar dem tidigare, jag vet inte. Men de har gjort så att de har lagt allt här. Restaurang, spa, gym, butik, allting. Och reception förstås. God afternoon. Så den här fantastiska kartan. Ancient, nej, den är kvar. Det värsta att nu har det blivit en grej. The inch, men det är inte en inch. Men det är en liten grej. Ser ni? Ah. Kan Björn peka? De har bara jobbat här. De har fixat det. Har de det? Jo, det. Vi går på utsidan kanske. Vi ser lite grann här. Så att The Retreat alltså. Yoji Yamasaki tror jag han heter. Som har gjort det här. Han är arkitekt, han har även designat på Rally. Så går man upp här, då har du någon slags biljardrum-aktigt där. Det är bara ni ska få se på kvällen. Alltså, det är så läckert. De har som fyrkanter här med onyx. Som är så oerhört vackra. Som syns mycket bättre. Very good. Good afternoon. Good. Nice to see you. Yes, yes. Wonderful. Thank you. Så ni ska få se på kvällen. Den här är så vackert som man var. Good afternoon. Very good. Yeah, nice to meet you. Ah, det är så fin. Yes, perfect. Yes, wonderful. Thank you. Thank you. I'll be fine here. So Abdullah, you're Maldivian? Yes. Ah, Bajja Veremendore. Bajja Veremendore. Shukriya.